Hej och välkomna till episod 15 av min Let's Play Minecraft. Och idag så ska vi fortsätta jobba på detta. Som ni ser så har jag var precis inne i min testvärld och testade en sak som vi kommer bygga idag. Jag kommer ta en liten paus från detta. Jag har jobbat på detta jättemycket som ni ser. Men fortfarande rätt mycket. Så glömde jag detta. Men i alla fall, vi ska bygga en ironmaskin idag. En helt enkelt iron grej. Jag får hur mycket iron som helst. Jag testade den precis i min testvärld. Och det är helt enkelt de nya iron golems. Jag undrar om ni har sett dem. Om ni inte har sett dem, då vet jag inte vad jag ska göra. Eller jag kan faktiskt crafta den. Behöver dock skaffa massa iron block. Lägg dem. Så. Okej. Ska vi se om vi kan hitta iron. Nej förresten. Jag behöver 4 stycken iron block. Och kolla all guld. Jag har varit och branch minat för guld. Typ inte tagit något annat än guld. Inte ens iron har allt att ta. I alla fall så där. Ska se här. Jag behöver 4 stycken iron block. Så där, och jag har pumpkins. Så ska se här, har jag looting. Okej. Okay. Bam. Det där är en iron golem. Och som ni såg så craftar man dem på det här sättet. På det sättet. Och man kan döda dem. Wow, jag kommer nästan dö av han. Han skadar 8 hearts tror jag. Vanligtvis, men jag har jätte epic armor på mig så. Okej, okay, så de droppar inte jättemycket. 2 rosor och 5 stycken iron ingots. Oftast 3 stycken. Men jag har looting så jag tror att det hjälpte. Så vi ska bygga en farm av detta. Det finns ett sätt att duplikera detta domma. Så ja, jag ska nog gräva ut ett område där nere. Sen ska vi då bygga detta. Så jag ska göra en ny ordning. Jag valde att att gräva ut området och bygga den här. Där borta är då, ja, här är då. Ja, ni ser vad jag är. Jag tänkte också att ha flera grejor här på sidorna. Men jag vet inte riktigt vad för grejer, men ja. Sådana här grejer som jag knappt kommer använda. Då ska jag bara börja bygga detta. Jag kommer behöva gräva ut lite mer taket. Gå snabbt. Så jag behöver. Okej, det är bra. Så vad vi helt enkelt bygger är en Iron Golem Duplicator. Jag såg detta på en video som, ja, den är rätt ny faktiskt. Jag såg den precis. Ska vara en. Ja, pissen ska vara där. Ett block. Ska vi se här om jag kommer ihåg detta. Se här. Vi kommer att behöva stänga. Där. Så att du kommer ihåg allt här. Jag kommer linka tutorialen i description. Se här. Okej, nu vet jag ungefär. Ner med det. Här ska vi ha en liten lever som powerar detta då. Sådär. Vi ska ha så här.
behöver en till Peter. Ja, det där ska upp. Sådär. Ska ner. Så ja, det där borde vara allt. Minst nu vad jag tror. Så är det så. Ja, just ja. Måste ju såklart powera detta. Så vi ska powera det här borta. Oj, det funkade verkligen inte bra. Hey, sluta slåss. Okej, nu borde det funka. Japp. Nice. Den duplikeras. Och aj. Den jag behöver göra egentligen är då att udda lite fler till och med. Att göra en drop point. Så vi ska göra det nu. Se här om jag kan komma ut därifrån också. Och ha en lever här. Så upp lite. Sådär. Så jag behöver ha nu 3x3 hål. Jag ska faktiskt täppa igen allt här. Se här. Där. Jag tror att jag kan täppa igen allt det här. Som ni ser. Så ska se om jag kan slå mot alla samtidigt. De här skadar 8 hearts of damage. Tror jag. För varje slag. Så vad jag kommer behöva göra nu är någonting jag kommer göra off screen. Jävlar vad mycket iron man får. Gör detta till ingots igen. Jag kommer göra en liten tubing. Alltså vatten för dem. Och sen då döder dem och sånt. Sådär, nu är det klart. Och jag har inte testat det jättemycket. Just det, jag glömde ju mina pumpkins. Fast jag vill inte ha jacklanterns. Pumpkins, okej. Så här är då där jag hämtar luten. Och jag tänker ha en trappa upp här. Så att jag kan nå bättre. Men vad jag gör nu är helt enkelt bara klicka och arbeta. Och som ni ser så går de upp här. Denna vägen. Och nu blir det lite stopp. Så att det tar en liten stund här. Kan sänka. Tar en stund. Sen har jag lever som stoppar och sånt. Ja. Det är egentligen det. Det enda. Se om jag har lite. Nope. Jag har inte det. Ja. Det är faktiskt väldigt, väldigt bra. Bra detta. Kommer nog inte använda ironen dock. Och nog bara ha den för skojs skull. Det är rätt coolt faktiskt att man kan göra så här. Och det kommer säkert bli patchat. Så jag antar att jag ska låta de här vara en liten stund. Så ska vi se hur mycket jag fick. Okej, jag fick rätt många och spanade till och med några fler. Så jag fick rätt mycket. Kommer nog inte dock använda det, så jag kommer bara slänga det här. Men det är alltid kul att ha någonting sånt här. Och det kommer antagligen bli patchat. Så ja, jag antar att det inte kommer vara speciellt länge. Vi ska inte annat. Okej, okay, så vad jag gjort här nu är helt enkelt att jag gjort marken ett steg lägre. Och här borta har jag gjort massa test. Och som ni kanske kommer ihåg vad har jag haft gräs här. Och sådär då. Så att här uppe är fåren. Och om det här är dirt, då växer det tillbaks genom denna också då. Men tydligen då, som mina test där borta då, visar att det tydligen inte gör det. Och
mina monster är galna. Så att, ja, där växer den tillbaks med en gång. Det är väldigt, väldigt snabbt att växa tillbaks. Se här, ja, jag kan bara göra så egentligen. Ska se om det kan gå snabbt igen. Okej, till, oh, där kommer det tillbaks. Så det är rätt, väldigt, väldigt snabbt faktiskt. Men här borta då så gjorde jag test här. Tydligen så växer den inte så här, och den växer inte, om ni går hit bort, så växer den inte upp någonting här heller. Så, och jag har ändå haft smitt, eller alltså spelat nu i några, någon nästan en timme. Så det borde ha växt tillbaks, eller växt åtminstone någonting. Men tydligen inte. Så, ja, där vet jag inte vad det är för konstigt lysglitch där. I alla fall, som ni såg också, ska bara ta bort det här snabbt så att du inte hörs. Jag har också fått massa slime balls och sånt. Så faktiskt gör så här och se hur snabbt det växer tillbaks. Kan vara coolt, eller kan vara coolt att se. Så där. Så, ja. Just det, ja, skit i det. Ja, jag satte upp lava här över glaset. Tog evighet att få lava. Fick springa upp och ner för det finns en källa där uppe med lava i. Och hatar de här monsterna. Så det här är helt enkelt hur jag kommer ha det. Kommer få det här uppe. Så. Jag ska nog fortsätta jobba. Göra lite mer jobb här. Och vi har tänkt ha. Eller jag är inte helt säker, men om jag vill göra detta till typ en superkomplicerad eller komplicerad mekanism, så kan jag sätta en knapp här, ha ett hål här, antagligen en piston som kanske inte, som att det lade där, men i alla fall en knapp någonstans, så att om jag klickar på knappen då ramlar den ner i minecart, och så landar den här på en rail, så kan jag hoppa in och åka vidare då. Så det var tänkt. Så jag är inte helt säker på om jag faktiskt ska göra det. Sen också tror jag att jag ska köpa en ny mic snart. Sorry. Jag ska nog köpa en. För det enda jag har hittat på YouTube som har väldigt, väldigt bra mic och som har en svensk är Stamsight. Så att, och han har en väldigt, väldigt bra mic, vet jag. Och det är en Zoom H2. Kostar bara 1500, vilket är väldigt billigt för en så bra mic. Så jag tror att jag kommer köpa en av dem. Jag är inte helt säker än. Om ni har några förslag på en bra mic. Inte en headset mic alltså. En bra mic. För att det är bra headset har jag redan. Jag vill bara ha en mic nu som är riktigt, riktigt bra. Så att ni slipper höra det här. Varje gång jag säger, nästan varje gång jag säger S, C och X. Nu har ni säkert hört det massa gånger. Ja, det hör ni ju hela tiden. Så, ja. Är den, ja, den är jättekonstig i alla fall. Låter skitdåligt. Och den här, den här headseten och micken kostade 1000 kronor. Så det är rätt galet att det inte är någon bra kvalitet på headsetet. Eller på ljudet på micken. Men ja, har jag inte. Så ja, jag ska fortsätta jobba. Så ses vi när jag är klar. Och det här med den här jävla piston elevatorn. Alltså, de patchat 2 stycken piston elevators i denna patchen som kommer ut nu. 2 av de lättaste. De absolut lättaste. Det är de absolut lättaste. Så jag typ 50 gånger. Har de patchat nu. Får ta och ge sig. Okej, så vi har
160. Det kommer komma massa mer. Ner på 30 frames per second. Vänta lite. Sådär. Nu är jag på 60. Så jag inte behöver de här lagspikesen. Så okej. Vi ska crusha dem. Jag fick de andra 32 levlarna genom att ramla ner där. Och nu laggar jag igen. Nej, jag laggar inte, men jag stannar på 35 sekunder. Jag hatar det. Så hur många dog egentligen? Jag tror väldigt, väldigt många dog. Bara kolla snabbt hur många som dog. Okej, så det är inte jättemånga, men väldigt många. Okej. Jag fick de andra levlarna som jag har genom att ramla ner där. Jag ska visa vad jag gjorde. Så som hände var att jag gjorde sönder det här glasblocket som satt här. Och jag kan inte se någonting. Ja, det sådär. Ja, så jag tog bort det här glasblocket när jag stod här. Och då kan man ramla ner. Och när detta blocket inte var här, då ramlade jag ner och var med huvudet i spindlarna. Konstigt nog så skadades jag inte av spindlarna. Jag blev bara pose. Jag blev bara pose. Man säger på svenska förgiftad, antar jag. Jag blev bara förgiftad. vilket var lite sådär. Men jag dog inte överhuvudtaget. Det är lätt att låta bli att dö. Så att det ska bara göra det där, det där. Och sen låter de vara där. Så ska jag enchanta några skor. Och jag tror att det ska vara i level 25. Till 25. Okej, där. Okej, så vad jag vill ha är featherfalling. Featherfalling. Ja, det där är sämsta. Fy. Ja, det är sämsta jag kan få. Så, ja, jag ska nog inte göra mer enchantning. Eller enchantning idag. Vad tråkigt. Hatar att få något dåligt som det. Det är verkligen inte kul. Hoppas de ändrar det också faktiskt. Sådär. Så. Åh, oh, sen är det fler. Skit i dem. Så vad jag tänkte göra. Jag ska ta en paus från här nere. Okej. Jag ska ta en paus från här nere. Jag har faktiskt jobbat rätt mycket. Så att det är mycket som ni inte har sett. Och vi kan bara hoppa ner här utan vatten. För jag glömde att lägga. Jamen. Så som ni ser här så har jag satt lite wool. Sara. Och lavan brinner inte, eller gör inte så att bolen brinner. Bra. Så jag kommit hit då. Resten har inte gjort. Sen en annan grej med allt detta är att som ni ser så är det fog. Eller inte fog, utan jag är så dålig på att översätta engelska ord till svenska. Ja, jag har tänkt var att jobba lite i the end. Men jag är inte helt säker på om jag faktiskt vill göra det. Så jag ska nog tänka lite på saken. Jag ska ta lite paus från Minecraft nu. Bara en liten stund. Spela några andra spel. Så ska jag tänka på saken. Om vi ska börja i the end. Så var kommer jag bara döda draken. För att det har ni sett så många gånger. Det är så tråkigt. Så ja. Okej, så vad vi ska göra i den episoden, slutet av den episoden, är en wheat farm. En vanlig wheat farm som inte använder någon bone meal. Man kan använda bone meal. Det kommer väldigt simpel, väldigt liksom enkel och sånt. Inte alls svår att göra. Och länge ser jag ju den här dock. Så vi ska se här. Här. Kan jag inte liksom gå in mer. Så behöver vara väldigt, väldigt försiktig. Eller inte försiktig, men alltså. Och använda en silvertouch pickaxe också. Så här kommer väggen gå. Så att det kommer liksom inte kommer kunna använda detta. Så jag kommer ha knappen
här borta. Har knappar. Någonstans där. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha för block där. En jackalanten. Ska jag kolla snabbt hur långt jag har kvar. Okej, jag har jättemycket långt. Jättemycket långt. Så jag tror att jag inte kommer klippa någonting när jag gör detta. Så att jag tror att jag ska skaffa så här en speed potion. Sådär. Super peaceful just nu. Jag är faktiskt i 1.2 preview. Så att ja, när ni ser detta så har 1.2 antagligen redan kommit ut. Men ja, i alla fall. Så på denna sidan har jag tänkt att ha en storage för all wheat oxid. Så att jag tror att jag bara kommer göra ja, jag kommer ha det sådär. Jag kommer ha jack-o'-lanterns här uppe. Sådär. Och jag tänkte att ha det sådär. Så här. Kan man öppna den? Nej, det kan man inte. Skit också. Hur ska jag göra då? Antagligen glowstone kanske. Jag vill låta bli och använda glowstone. Får använda det ändå. Se om det ser snyggt ut. Det ser okej ut. Kan ändra det. Visa det här nere. En annan gång. Ska bara göra det här snabbt. Oj. Så. I nästa episod kommer antagligen. Gå till det end och. Antagligen börja bygga på en av. En. XP farm där. Så att jag kan få massor med XP. För att alla andra gör det just nu. Liksom Etho, Docken, alla. Även fast Docken redan har haft den lite länge. Ska vi se här. Får vi plats med en till. Se om vi kan lysa upp det lite mer. Vad ska jag prata om? Just ja. Nej, ingen aning. Just det, ja. Jag börjar spela lite mer på X-Lands. Men vill ni se gameplays där på? Vill ni se gameplays mer liksom? Som en liten LP där på? Jag är inte jätteinne där jättemycket. Men vad jag skulle kunna göra är att göra någon sorts... jo, det ska vara det. Någon sorts LP fast då vanlig då. Så att det är typ jag kommer liksom göra allting när jag filmar och sånt. För att vad jag försöker göra där just nu på servern är att försöka hitta 2 stycken case by spawners nära varann så att jag kan göra en XP farm. För det har jag inte gjort än. Jag har inte brytt mig om att göra någonting sånt. Det tror jag vill göra snart ändå. Jag kommer kutta här. Eller jag kommer spira upp det här. Jag ska bara se här. Så jag är inte riktigt säker på hur jag kommer kunna göra detta. För jag vill använda den här darkwood till nästan hela, ja, till hela rummet. Det betyder att jag måste flytta in det än. Jag måste ta bort av detta. Ska vi se här om vi kan fixa detta. Okej, så tog med mig såna här jungle wood grej så jag kan göra upp den här. Det är mycket enklare att faktiskt bygga någonting. Ska se här. Så där tror jag vill ha ingången. Så tror jag. Jag kommer ändra det här med en gång. För att det kommer liksom vara lite sådär. Du brukar ha det. Jag vet inte. Så vi ska se. Vad ska jag ha på golvet? Det är någonting jag inte har bestämt mig för än. Får antagligen ändra det senare. Har typ ingen dörr för att göra det här än heller. Ska se här. Så detta kommer jag kunna ta bort tror jag.
Vänta. Det här borde jag kunna göra väl. För att jag är inte riktigt helt säker hur det här kommer se ut. Hur det kommer se ut så där. Liksom att... Det här kommer antagligen vara något annat också. Jag vet inte vad än. Jag vet att reda på det sen. Ska faktiskt höja lite field of view sak så att ni kan se mer. Vanligtvis så spelar jag aldrig med det. Det är inte det speciellt gött. Ser inte speciellt bra ut. Okej, vi ska ta bort lite av detta. Nej förresten, jag behöver inte ta bort någonting väl. Eller jag kommer behöva ta bort massor. jag tror att du kommer göra så här. Och ska vi se här hur många block. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så här kommer alltså vattnet sluta. Vilket betyder att vi har alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och här kommer det vara... tänker jag med. Så att när den är ute. Okej, vänta lite. Okej, jag kom på det nu. Det är lite tight här. Så jag fick ändra på detta. Så jag vet inte hur det kommer se ut. Men ja, se väl. Vänta, detta är ju någonting som inte kan svara. Ja, så att det här med den här klockan här. Jag hade inte tänkt på att det faktiskt stannar. Tydligen så brukar den göra det ibland. Jag visste om det. Det bara hände inte och då tänkte jag inte på det. Så ja, den klockan stannar upp. Vilket gör så att den inte funkar jättebra. Så har de här pistonsen. Kan vara... extendade. Se här. Ja. Så tror jag att vi kommer ändra på detta också. Vad ska vi ha här? Kanske lite leaves. Nej förresten. Vi sätter bara wood. Så att här kommer det gå detta. Där kommer alltså vi behöva flytta detta. Och sen kommer hela taket också vara de här livsen. Här bak kommer vi behöva mer. Så de kommer vara retracted hela tiden. Så här kommer då wheaten börja. Brödet eller vad man ska säga. Ska se här om jag kommer behöva. Japp. Okej, så jag kommer behöva göra de här också. Typ så där. Nu får jag inte upp allt där. Så där. Ska se vad som händer om jag gör så. Åh fy vad fult det blev. De ser verkligen skitfula ut med fast på. Okej. Så där, nu borde det inte se lite dåligt ut. Mycket vett ut. Så kommer också sätta pumpkins här. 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 Och där blir det problem, tror jag. Japp. Så ska jag fortsätta. Jag ska gräva ut detta. Placera blocks. Och, jag ska göra klart det helt enkelt. Sen ska vi börja på redstonen. Hatar inte ni också när det här bugget händer? Kolla. Det är två olika. Den säger att det är två olika i leafblocks. De ser exakt likadana ut. Jag plockar upp dem. Så de får fan likadana. Alltså. Och det händer väldigt, väldigt ofta. Jag ska se om jag kan göra så här. Okej, så de verkar vara detsamma. Men de vill liksom inte stärka tillsammans. Det är jättekonstigt. Det har hänt många gånger förut faktiskt. Men
Jag vet inte varför det hände så. Så, okej, okay, jag ska fortsätta här. Okej, okay, jag är nästan klar nu. Behöver bara hoa och plantera gräs här nu då. Så, det här är hur det ser ut. Väldigt, väldigt litet, så här lite krymp. Det är liksom krympt, känns det som. Just det, jag behöver vattnet också. ska vi se här, hur kan vi lägga till det? Det går ut 4 stycken block. Det går ut ända hit. Japp. Om jag sätter det här, och går ut 1, 2, 3, 4, 5. Det kan man problem. Jag tänkte inte på det. Då kommer jag antagligen ha slabs här och vatten. Ja, det är vad jag kommer ha. För att det är mitten väl? Nej, det är det verkligen inte. Åh, fan. Jag kanske behöver lägga till ett block för att få den i mitten. Annars så kan jag inte göra någonting. Ja, okej, okay, jag kommer göra det. Okej, okay, så där. Nu är det enda de här som jag faktiskt kan göra med en gång. Hej. Åh. Jag gillar verkligen inte att man inte kan placera jack-o'-lanterns på så här leafblocks och sånt. Det tycker jag är väldigt konstigt. Se om vi kan flytta ihop den där, tror jag. Sådär. Så just det, det var ju rad i mitten. Sådär. Så. Jag har inga släp just nu. Se om jag borde använda, ja, i alla fall. Jag satte pumpkins eller jack-o'-lanterns här nere. Och inget där uppe, bara löv. Så jag kommer använda för redstonen helt enkelt. En T-flip-flop. Och sen då, jätteenkel wiring till resten liksom. Ni kommer förstå sen. Så nu borde det bli till soil här ut hit. Kommer vi ha en till stream här. Så där. Och så bara lite gräs. Så där, och då blir det väl 6x6 väl? Ja. Perfekt. Och jädrar vilket grönt gräs det ser ut. Eller det är här. Oj. Väldigt, väldigt grönt gräs faktiskt. Nice. Okej. Så kommer jag göra klart allt det här. Sen ska vi börja på redstone. Okej, så jag tror jag är redo för redstone nu. Redstone kommer vara väldigt, väldigt simpel. Först ska vi göra en T-flip-flop. Vilket jag är rätt säker på att väldigt många av er är eller vet hur den fungerar och sånt. Jag kommer inte att försöka göra det här typ super super ja. Litet liksom wiring. Jag har liksom plats så ser vi behöver en torch där. Block piston. Och om ni inte redan visste detta så är det helt enkelt som det är någonting som gör så att en knapp är eller reagerar som en lever. Ska se här, vi behöver blocks över pistonsen. Här över kommer aldrig redstone vara. Så det här är alltså 6 väl. Japp. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okej, det borde vara en repeater där. Redstone. Och sen då redstone över hela. Sådär. Och där borde vara allting. Japp. Funkar. Så ja, vad som händer här nu då är att när jag klickar på knappen då aktiveras domma och jag vet inte om det här är ett bugg men det funkar. De här två
Ska se om jag kan ha en knapp här uppe. Nej. Se här. Här kanske. Oj. Kan faktiskt göra så här. Så här. Den är super super snabb. Den snabbaste som man kan göra. Snabbaste som finns. Så det är helt enkelt bara ett block där då. En torch under. Och när blocket är här, då powerar torchen blocket som powerar den redstone. Så går det upp hit bort. Ska se här, vi kan täcka över detta. Så att här i denna hålan då, jag ska bara klicka en gång till. Här över kommer det vara vatten. Och när man aktiverar då så kommer vattnet rinna ner. Kommer faktiskt gräva ut ett block till här så att jag kan stå här uppe. Eller jag kan komma igenom. Så när det då kommer det vara vatten här då. Nu har jag ingen vatten. Kommer jag tänka på vatten här hela vägen. Och när jag klickar på knappen då flyttar det ner 8 block. Harvestar all wheat. Alltså skördar all vete på svenska. Och sen så samlar allt här. Det är väldigt simpel farm. Jag vill bara ha en. Jag vill ha någonting här. Liksom. Så jag gillar det. Kommer också ha en fönster här. Som jag brukar ha. Som jag har någonting. Yep. Se här. Där. Ja, det blir rätt bra. Jag kommer inte kunna ha den på andra sidan. Vi kan faktiskt kolla om vi kan ha det. Kanske kan ha det. Och så kan vi ha typ... Se här. Kanske en... Har någon mushroom? Nej. Okej, men jag tänkte att jag kunde ha en typ mushroom eller någonting. Vänta, jag har inte en. Jag för mig att jag har en. För att jag plockade upp en väl... Oj. Jag tar en av de här och se om det ser bra ut. Så att när detta då fortsätter och blir större, då kan det kanske se ut någonting. Sådär. Antagligen så kan jag ha en wheat där. Ja, det måste jag ha. Det måste jag ha. Det ska jag göra. Det där ser bra ut. Ja, snyggt. Oj. Det ska jag inte göra. Så nu är antagligen bara att... Vi sätter. Sådär antar jag. Så att nu är det vatten. Och sen är det bara lite... Sid som behöver plantas. Så jag ska göra det. Klart. ja, väldigt, väldigt simpel. Mitt farm. Så jag tycker ser väldigt bra ut. Och ja. Just det, vattnet. Jag tror. Borde jag göra det. Så se om det kan rinna ut någonstans bara. Jag tror inte det kan göra det. Är det det? Nope. Inte det. Vad händer där? Och sen en annan let's play som jag tänkte göra för ett tag sen, men har aldrig riktigt börjat eller har aldrig riktigt frågat er överhuvudtaget. Men skulle ni vilja att jag nedgraderar Minecraft, eller ja, jag kommer fortfarande göra denna let's play såklart. Men en liten 1.7 let's play som ja, är då 1.7. För att det är mycket, mycket som är ändrat. Och väldigt mycket som är liksom ändrat med hur spelet fungerar och sånt. Så att med till exempel passive mobspaning som kostor och sånt. Vi kan göra väldigt mycket grejer med det. Det är väldigt, väldigt coolt.
Men jag vet inte riktigt om jag känner för att göra det, men jag älskar verkligen att spela 1.7. Jag brukar ofta nedgradera mot Minecraft 1.7. Men i alla fall, låt oss testa detta nu. Okej. Så att det är väldigt, väldigt lite wheat man får här. Inte alls mycket. Men det var bara en liksom tillfällig egentligen. Eller inte tillfällig, utan bara för att det ska se bra ut. Bara för att ha någonting. Tänkte inte på något annat. Eller jag har ingen tanke på något annat jag kunde ha här. Så att, ja. Formligen inte enkelt. Men, det här var allt för idag. Så ses vi i nästa video. Och förresten, när jag når 500 subscribers, då kommer jag nog, jag tror att jag kommer börja livestreama. Och ni kommer få ladda ner den här världen. Så när jag får 500 subscribers, då kommer ni få ladda ner den här världen. Jag hoppas att jag kan göra väldigt, väldigt mycket i denna världen innan dess. Men det är ändå dubbelt så mycket subscribers, för just nu har jag 280 stycken. Och då är det egentligen 260 till, va? Inte helt säkert. Men ja, så det är en kvar bit. Eller en bit kvar. Lång fil. Ja, i alla fall. Och jag kanske faktiskt har lagt in någon bakgrundsmusik i mina videos. Eller börjat lägga in någon bakgrundsmusik i mina videos. Vilket jag kommer fortsätta med, tror jag. När jag har orkat då. Så ja, det här var allt för idag. Så ses vi i nästa video. Hej då.